alla legender och välkomna tillbaka till ännu en video på vår kanal. Idag så ska vi reagera på världens sämsta barnvakter. Alltså de här är nog det, ja, det är illa idag kan jag säga. Ja, jag hörde kommentaren. Han satt i ljuset nästan och började gråta och skrika och jag vet inte alls hur det var. Jag kan säga att jag tog inte med de värsta för att det hade nog inte alls funkat bra. Men wow, det finns sjuka människor där ute alltså. Jag tycker vi sätter ett mål. 4898. Okej, det var jättebra. Så kör vi. Pappan i familjen kunde inte tro sina ögon när han fick se Nannin göra det här på en dold kamera. Eww, Konrad. Hörru du, det är du som vill hyra en städare och en nanny i ett, höll upp säga. In fact, using her employer's toothbrush to scrub the toilet, and I mean scrub. She got all the way under the rim and everything. Jag vill bara, åh! Ready for employer to use to clean. That wasn't gross enough. She used the toilet brush to clean the dishes. About to throw up here. At first, unsuspecting homeowner was quite fond of the woman. Until 4 months after she was hired, he found something gross. Kids were sleeping or completely preoccupied because this nanny definitely had some free time. Det där är typ en tonåring. She decided to use the time to perfect her moves to the song "Crank That" by Soulja Boy. Vad pinsamt. Det här är inget fel, alltså om barnet sover. Nej, men alltså det här är nog ganska vanligt som ni för tiden på TikTok om du tänker efter lite. Ja, ja. Många jag men alltså jag hade ju garvat sönder om jag såg det här på övervakningskameran. Alltså. Ja, alltså Conor hade ju, han hade haft med dig en intervju. Ja, ja, 100%. Put her all into it, and by the end of the song, she was wiping away beads of sweat. It was almost like she was performing. I wonder if she knew she was in film. Förlåt, men hon är inte speciellt duktig. Alltså, hon är alltså, typ som mig när jag dansar. Ja, alltså, vi har ju faktiskt en TikTok, jag och Conrad. Det kan vi ju slänga in här. Ja, gå och följ oss. Följ oss där. Och jag har ju liksom försökt övertala Conrad att börja dansa lite med mig. Och det har ju varit väldigt svårt. Vill ni se dance eller pranks? Alltså... What? Oh, vattenberedaren bara sprängdes i andra rummet. Ja, och herregud vilken tur att ungen sprang därifrån först. Eller att han oh, jädra ja! Men det var det nu, tänkte du på det. Ja, men jag tänkte på att det sprängde. Oh, explosioner! jag tänkte, ja, jag glömde bort ungen. Alltså, kolla där. Hey, vad sjukt timing. Ah, vad sjukt! Alltså fatta vilken smäll. Alltså han är ju blivit livrädd. Vilken fall alltså. Ja, ja, alltså, shit. Alltså. Vem hade inte blivit Conrad också? Oh jädrar. Stackars piano. I nästa video så är det faktiskt inte Nannin som är den dumma. Utan det är Nannin som blir mobbad kan man säga. Och så ser de det här genom kameran. Alltså ser du vad han gör? Jädrar vad han kör med henne. Han sparkar. Oj! Det är nerven! Rakt på nerven! Ja, men alltså... Men hon får jag bara säga att hon var ju himla bra där, att hon inte liksom så här försöker slå tillbaka dem med alla människor. Men hennes problem är ju auktoriteten. Eller hon är inte så auktoritär. Hon måste ju säga ifrån när det går över gränsen. Vad hade du gjort här? Jag vill veta, hur löser Conrad den här situationen? Nej, men man får ju bara ta och lugna ner situationen och du får säga sluta. Det var kul först, men nu har det gått för långt. Liksom. Man får ju ta tag i händerna, bara, nu har det gått för lugnt. Lugnt. Nu är det live-tv, en snubbe som blir intervjuad i BBC News. Och han ska ju ha nanny som passar sina barn under tiden. Men kanske inte gör ett jättebra jobb. Vi får se vad som händer. Åh nej. Oj, oj, oj. Scandals happen all the time. The question is how do democracies respond to those scandals? And what will it mean for the wider region? I think one of your children has just walked in. I mean, shifting sands in the region. Do you think relations with the north may change? What's the comment? Åh, paniken! Och det är så här, du har haft ett uppdrag och jag har en jätteviktig livesändning på BBC. Antagligen bara typ en kvart. Nej, jag tror inte ens, det är typ 5-10 ja, minuter. Det här alltså. Är så kort så att det går inte ens. Det är nästan ännu mer awkward att han sitter där och låtsas som ingenting. Det är bara för höj. Men du ser ju på honom han på. Åh, man kan se hur han vill bli liksom så här, han vill bara försvinna. My apologies.
Ja, det här är bra tid att se. My apologies. North, Ja. Ja, han fick ju publicitet för det här i alla fall. Nästa klipp är ett kort litet klipp där vi får se något riktigt roligt som har med tvillingar att göra. Ja, vad små de är. They quickly change their tune. They both immediately and simultaneously lie down and pretend to sleep. No cue. Nej! Mom is getting a kick out of it now, but... Seriöst? Får jag bara säga, next level big brain, alltså wow! Och verkligen samtidigt också, de bara, men varför undrar jag då? För att de vill kunna vara vakna och umgås. Ja, det är klart. Alltså det är next level play det här alltså. Gud vad sneaky! Strange woman was hired to take care of the house for a family. A hidden nanny cam caught the woman breastfeeding her employer's 9-month-old baby 2 days after she was hired. The child initially was refusing. Pause. Vad gör man med det här? Alltså det här. Nej, alltså jag vet inte fan vad jag ska säga. Det vet inte vad det här ska ens gå under. Jag vet inte heller. Det är bara sjukt märkligt, det är min första tanke. Alltså, men det måste ju vara något mer. För mig är det här ju så sjukt, så det är, jag vet inte var det ska ta vägen. Men samtidigt kan jag säkert tänka mig att vissa delar av världen eller så här, kulturer, så kanske det där är mer vanligt. Alltså det vet inte jag. Så i Nairobi, fast andra sidan är det på nyheterna, så det kanske inte är så vanligt. Jag vet inte, vad ska man anmäla dem för? Vad går det under? Nej, det är det jag blir också så här. Liksom. Det känns bara fel typ. Jag vet inte. Eller brukar man låna ut sin unge till andra? Nej, skämtar du? Nej, det tror jag inte. Ja, ni får svara. Ni har ju säkert många föräldrar här liksom. Gör man så här, eller är det bara, tycker vi att överreagerar vi? Men jag tycker det känns jätteweird. Alltså superkonstigt alltså. Jag vet inte, alltså jag skulle inte vara okej med det. The weirdest part of this whole incident is that the woman had a 3-year-old at home, but no baby. She never even gave a reason for her actions, only claimed that the baby was reaching for her breast. Needless to say, she was fired and This nanny was in for a disturbing shock when she found out someone other than the baby's parents were watching her on a nanny cam. She was in the 1-year-old little girl's room changing her diaper. Oh my god. The sound started coming in through the monitor. It took the nanny a moment to realize that it was a man's voice. Någon har så hackat nanny cammen. Gud vad obehagligt. Ja, och kollar liksom in och så är det en kille som sitter där och pratar. Jag har hört att det där kan hända alltså. Eller varför klart att det kan hända? Så jäkla svårt kan folk hacka in i NASA så kan hacka in i vad som helst. Kan hacka in i vad som helst alltså. And he began to make a very descriptive comment about what was going on in the little girl's room. It soon became clear that he can actually see everything that she was doing. Then he made a very creepy joke, suggesting that the family should password protect their camera. It was never discovered who the source of the voice was, perhaps... De hade ingen lösenord på kameran. Nej! Okej, så det var typ prank egentligen, fast ett jävligt creepy prank, fast behöver inte vara prank, jag vet fan. You would think that hiring a nurse to care for your child would enable you to somewhat breathe aside. Pausa. Ser du vad jag ser? Jag förstår det. Vad fan gör du? Okej, vi är i köket just nu. Tycker jag ser ut som. Det är ett kylskåp här. Ja, det är ett kylskåp. Ja, jag tror det var den konstiga. Om jag bara gissar nu. Se inte att hon kissar i handfat. Eller så. Bing! We have a winner! Det är det jag tror. Hon sitter här. Jag tycker man ser byxorna men lite halvt. Men förlåt, vad är det för fel på folk? Alltså, man kan inte släppa in främmande människor hemma sig. Om du gör det här hemma i ditt egna hem. Man gör inte så någonstans, nej! Jo, tack. Ja, om hon vill göra det, då är det hennes fucking rätt. Men då gör hon det i sitt egna hem, där hon själv diskar, dricker och allt som vad fan hon gör i den där hon. Hon kanske sover där i också, fan vet jag. Jag är deprimerad av att se sånt där. I guess you could say she had some pretty peculiar quirks. Nanny cameras reveal that this woman was stealing various clothing items and food from her employer. But that wasn't the shocking. Okej, så hon stal också kläder och mat. Men alltså, jag skulle kolla upp allt. Även om du frågar henne på intervjun, brukar du kissa i Discord så tror inte jag hon skulle säga ja liksom. Nej, men okej. Men då kan man väl kolla upp, har hon några tid? Men för det första, om hon nu stal så måste det finnas säkert tidigare anmälningar eller någonting gjort med den här människan. Eller... Som polisen säger så är det ofta tillfället som gör tjuven. Fan, ta människan om de sitter och kissar i min Discord sen då åker de ut med huvudet för. Eller först så stoppar jag väl ner huvudet i Discord sen åker de ut med huvudet för. Alltså, this incident occurred not once, but numerous times and in front of a special needs... Jag var så flera gånger, så det var alltså jag som hade rätt där. Det var inte bara... Titta, och sen kommer någon hem här precis. Det var jävla tur hon hade. Oh my god, men det måste ju lukta där. After she was caught on camera, the woman pled guilty to charges of theft and improper behavior. For reasoning, she didn't like the kid's mother. Bite the hand that feeds you, I guess. Number 7. Anledningen till det här var att hon inte gillade mamman i familjen. Kanske hon inte ska jobba där då. Nej, jag känner också, istället för att sitta och kissa i någons disco för att du inte gillar den, kanske du ska sluta jobbet.
Nästa video handlar om Allison. Hon har ett tvillingpar. Alltså hon har två små pojkar på 7 månader. Och ska hitta en liten nanny till honom. Och, eller liten nanny. Hon har intervjuat 6 olika personer. Och sen valde hon ut en person som hon tyckte verkade bra. Nå, vad söta! Last month their mother, Lindsay Addison, went back to work at SAS. Hej, hon jobbar på SAS. En legend med andra ord. She hired a nanny with glowing references. Last week, Addison installed a hidden camera to keep tabs on her children. She could check in on them from her work computer. Jag bara säga att jag tycker det är jättemånga folk som gör sådär. Man tar ansvar. Man kan aldrig lita till 100% på någon. Och det här är bara för att ta ett litet steg närmare och bara se att allting är okej, liksom. Mm. In one video clip, the nanny leaves Gavin unattended on the couch. Nej, men gud. Hallå! Hallå! Vad gör? Han ligger där lite för länge, tyvärr, alltså. Tror jag. Jag vet inte, det känns fel. Snälla, vad är det för... Men du har betalt att ha koll på ungarna. Ja. Då borde du i alla fall vara i en hyfsad närhet, kan man tycka. And she proceeds to look at him and continue on doing whatever she was doing. And Om man låg ner några sekunder, det är, alltså, så här, det är fortfarande dåligt. Men det här, alltså... För om hon inte hade sett eller vad som helst, men alltså... Man går för... Hon kollar bara, jag bryr mig inte. Alltså jag skulle bara, oh my god... Then she called police and started reviewing what the camera. Sorry, hon bara lyfte upp honom i tröjan. Ja, jag såg det. Som en jäkla trasdocka. Alltså, du vet. Hur kan du ha fått bra reviews? Eller hon har fått bra recensioner från andra? Jag har ingen, alltså jag vet. Eller de kan inte veta. Det är bara för att de inte vetat om det. Det är det. Alltså, jag bara säger där. Lämna inte era barn ensamma med en nanny utan att ha en kamera. Alltså, man borde ha en kamera, alltså. Herregud. Jag skulle aldrig gå utan en kamera. At one point, the nanny is so consumed with television, she allows Bryce to fall off his chest onto the couch. Alltså, du är rolig. Alltså, jag kan... Ja, en mod baseballträ, säger jag bara. Alltså, vet du, det är så många nu av er som kommer bara, men vad ni överdriver. Men nej, man överdriver inte. Om det här hade varit ert barn, alltså... Men alltså, vad i hela friden? Hur håller hon barnet? Ursäkta, vad är det för fel? Du borde inte ta honom med barn i den här världen. His feet. And then that's when she flips him upside down. Another time the nanny carries Gavin under her arm like a football. Som en baguette. Hon är så oförsiktig att jag vill bara spy på henne. Vad säger man till människan när man ska man kunna jag skulle inte kunna se människan. Jag skulle vilja puckla på henne. Alltså helt ärligt. Man ska inte slåss, men alltså du vet, jag hade ju inte tänkt rationellt. Man försvarar sitt barn, det får man göra. I det här fallet så får man slå, tycker jag. Ja, hade ni tyckt att det var fel om jag hade gjort det? What really got to Addison was how the nanny continually moved the twins by grabbing their clothing. And pick them up like bales of hay, like puppies or kittens. Addison only wishes she had gotten the camera earlier. She wants other parents to know the technology is easy to use. Åh, vad söt. Det är som du. Låten! Alltså, det där hade kunnat vara jag när jag var liten, alltså. Det hade ju kunnat sova jag, fast det var lite blommor kanske för den åldern, men... Jag är så sjukt glad. Åh gud, nu är jag nöjd alltså. Jag var så mörkrädd när jag var liten, så jag ska ge mig. Så nu är vi hemma hos familjen Burke och de har anställt en online nanny, vilket för mig låter väldigt risky på något sätt. Vadå, gillar du inte online? Det känns lite... Och så har de börjat märka att deras dotter har betett sig mycket annorlunda efter hon har varit hemma hos dem ett par gånger, och här har vi kanske förklaringen till det. Vad är det hon gör? Det är pinnar hon lägger ut. Nej!
Är det där vad jag tror där? Alltså det här är nog... Det är alltså ståltråd och spikplattor. Det är inte ståltråd. Det kunde man tro. Det är taggtråd. Men det här... Det är inte första världskriget det här liksom. Bära in henne snälla. Men hur kommer man på det här ens? Alltså det är ju så sjukt. Alltså jag kan bara tänka mig den där att ens komma på det här. Det är att vara... Utsatt ha sinnesföreställningar. Nej men alltså du vet, hon måste ju vara psykos. Eller? Man förstår ungen att den beter sig annorlunda efter det här. Hon får inte lämna sin säng och hon är inlåst. Hon är inlåst ja, alltså, i sitt egna hus. Nej men alltså det är inte bara... Det där är väl mer än bara inlåst. Alltså du vet ju inte om ungen har trampat på det där eller vad... Nej hon måste bli rädd eller fått av någon stuck i sig. Jag hade inte rört en mus. Alltså, även om jag inte är, hon förstår ju inte antagligen vad det där är liksom. Men det är fortfarande konstigt. Det är liksom så nära henne runt hennes säng och, toppsjukaste jag sett tror jag. Alltså det här var alltså, sinnes. Fan vad vidrigt alltså.